Hej allesammans och välkomna till mitt vansinnigt varma vardagsrum. Så om ni ser svetten rinna så har ni en rimlig förklaring. Det är så himla varmt. Fläkten är på, jag ber om ursäkt för det. Idag ska vi prata om mina mest omköpta produkter någonsin. Jag hade kunnat göra den här videon ännu längre, men vill ni ha en del två så säger ni bara till. Kraven för den här videon är att jag har köpt om alla dessa produkter minst 3 gånger för mina egna pengar. Alltså inte PR etc. Så alla de här sakerna är beprövade, jag har använt dem så mycket. Och framförallt jag älskar dem. Det betyder inte att det inte alltid är mina absoluta favoriter. Det kanske har varit det vid något tillfälle så, men alla de här sakerna är beprövade ordentligt. Och jag tänker att vi direkt hoppar in. Hej allesammans, välkommen till en liten paus innan vi drar igång den här videon. För jag vill stolt meddela att jag har ett betalt reklamsamarbete tillsammans med Anyfin i den här videon. Och jag tänkte prata om någonting med er som jag brinner väldigt mycket för, och det är finansiell hälsa. Tillsammans med Anyfin tänkte jag prata lite om deras tjänst. Det första jag vill säga är att verkligen förtydliga att Anyfin är ingen typ av långivare eller som ger dig några typer av nya krediter. Det är ett företag som är startat för att hjälpa folk att få en bättre ekonomisk hälsa, en finansiell hälsa, och komma ur det träsket som många sätter sig i med finansiella skulder, snabba krediter, delbetalningar etc. Svenskar har 250 miljarder kronor i skulder, det är väldigt, väldigt mycket pengar. Jag vet hur vanligt det är med delbetalningar, krediter etc. Och jag vet också att den konsumtionen också som smink ger, alltså att man vill konsumera mer smink och skönhet etc. Enkelt blir att man tar saker på faktura och delbetalningar och tänker att det är ett senare problem. Men idag tänkte jag prata om att det borde inte vara ett senare problem, utan du borde ta tag i det här och nu. För det är så mycket ångest och oro som släpper när man har bättre koll på sin ekonomi. Och Anyfin är helt enkelt en app. Och jag tänkte visa er lite scoochie scoochie här på sidan hur man använder appen. Man använder någon typ av identifieringstjänst, loggar in på appen. Sedan så skickar du in den här delbetalningen eller fakturan eller uppskjutna fakturan som du har ett lån på eller så. Och sedan så kommer du att få, med hjälp av de här stegen då, ange vilken kreditgivare du har etc. att få ett bättre förslag. Och i de flesta fallen så kan Anyfin sänka dina räntor. Anyfin har också massa andra härliga funktioner, en hel hög faktiskt, som är jättebra. Och det är månadsekonomi som är en typ av översikts verktyg, alltså du kan se hur mycket pengar du har in, du kan se hur mycket pengar du har ut, du kan se när och hur och var du spenderar dina pengar på. Det är ett väldigt, väldigt bra, alltså ja, man kan få ett väldigt övergripande sätt att planera sin ekonomi på. Så om du har krediter, du har skulder, du har delbetalningar, glöm inte bort att kika in på Anyfin. Jag tror att det hjälper er jättemånga och jag hoppas att ni kikar in på appen. Men tack Anyfin för det här otroligt fina och väldigt, väldigt nära hjärtat på mig med ekonomisk liksom hälsa. Lag. Det ligger väldigt nära. Tack så mycket för att jag fick möjligheten att göra det här. Nu hoppar vi in i dagens video. Hoppas att ni är redo för mest omköpta produkter. En av mina mest omköpta produkter i hela världen är Pixis Glow Tonic. Jag kan inte säga hur många hundralappar jag har lagt på de här, hur många tusenlappar eller talat. Det här är en stor som också finns att köpa ibland, men jag brukar köpa dem, när de här inte finns att köpa så brukar jag köpa dem mindre och hälla i den här, för jag gillar pumpen, den står liksom i mitt badrumsskåp. Den är rätt äcklig ser jag, sorry about that. Men jag tycker att det här är en utav fasen marknadens bästa milt exfolierande glycolic acid toners. Det jag brukar göra är att jag tar lite i min hand, klappa på eller ta på en pad och sveper över, lite beroende på dag och tillfälle. Den här går att använda morgon och kväll, men jag brukar använda den några dagar i veckan när jag känner att min hud behöver lite extra lyster. Och lyster får min, alltså jag får oftast min lyster av att jag exfolierar min hud, och det är precis vad den här gör. Kom ihåg att alltid använda solskydd, men det är extra viktigt när du använder några typer av exfolieringsprodukter. Och det här behöver ni säkert inte veta vid det här laget, men jag älskar den här, jag tycker att den är sjukt bra. Är det någonting, någon hudvårdsprodukt som jag inte skulle klara mig utan så är det den här. Och min hud älskar glycolic acid. Många som har typ mer acne prone eller känn, eller vet så, alltså gillar ofta salicylic eller mandelic acid, men min hud älskar glycolic acid, vilket också hör ihop med en av mina andra mest köpta produkter. Och det här är en betydligt dyrare sak, men jag älskar Pixi Glow Tonic. Det här är ett serum ifrån märket Sunday Riley, och det här är deras Good Genes Glycolic Acid Treatment.
treatment. Och det här är en väldigt väldigt stark glycolic acid som exfolierar huden och ger världens bästa glow. Jag älskar den här, den sticker lite på huden så här, så man kan känna den när man lägger på den, men det gör inte ont. Det ska inte göra ont. Om det gör ont så ska du tvätta bort den, för det är en ganska stark sån. Det här är min fjärde flaska. De här är inte billiga, men det är värt varenda krona. Jag tycker att det här är, jag har något satans litet hårstrå här som provocerar mig. Kom igen, kanske jag ska ta min svamp från tidigare och balla ner det lite. Men oavsett så är det här en av mina absoluta favoritexfolierande serum of all time. Jag tycker att det är sjukt bra. Älskar allting som har med den att göra. Jag kan inte tycka någonting negativt. Jag vet att inte alla tål den här typen av höga koncentrations utav glycolic acid, och det finns också människor som kommer att reagera på den här låga, eller låga, den är inte superlåg, men betydligt lägre än den här. För att glycolic acid är verkligen inte för alla. Men jag älskar Good Genes. Jag tycker att det här är en av marknadens bästa produkter, punkt. I love it. Det är givetvis inte bara hudvård i den här videon, utan vi kommer hoppa hejvilt mellan kategorierna. En av mina mest köpta produkter någonsin i sminkväg är Max Prep and Prime i deras olika varianter. Max Prep and Prime Fix Plus är en av marknadens, det måste vara en av marknadens bäst säljande mistar. Det är i grunden en fuktgivande spray som jag älskar både i mitt kit, i mitt professionella kit och i mitt privata kit, liksom i min sminkkollektion. Just det här är med skimret i, för att just nu så har jag har en liten öppnad utav originalfixplatsen, men jag tror att den fortfarande är nedpackad, för vi var på en staycation i helgen. Ja, ni har sett den vloggen, det är säkert någon vecka sedan när ni ser den här videon. Men jag har i alla fall den, jag har Magic Radiance öppen, jag har en coconut öppen. Den finns i massa varianter, men huvudsakligen så är det här en av marknadens bästa mistar med mycket fukt, grippar också, glycerinet gör att det både suger till sig, och jag tycker att de är skitbra. Det är inte lika effektivt som All Nighter, som jag borde ha tagit med i den här videon, kommer jag på nu. Har jag en liten All Nighter här kanske? Det har jag. Jag har alltid det här framme. Det här är en av mina också, den här har jag köpt i så många omgångar för övrigt. Men jag älskar då, vi kan säga så här, det här är mina två mest köpta mistar av all time. Jag har köpt båda endless gånger, alltså går igenom flera varje år. Det här All Nighter är för att hålla sminket på plats. Det här är för att ge fukt och smälta ihop sminket och få mitt smink att se mycket mycket snyggare ut. Extra viktigt på vinterhalvåret, extra viktigt på sommarhalvåret för mig. Så speciellt eftersom jag är en otroligt svettig person, jag är inte oljig, ingenting, men vad jag svettas, så behöver jag definitivt hjälp på sommaren att allt ska sitta kvar. Det här är mina två, det här är bara en resa, jag har fullstorlekar och allting, jag har glow-varianten, den här är också helt fantastisk. Jag älskar dessa, ni borde definitivt, om ni inte har gjort det, för torr hud, om man vill ha mycket fukt, man vill att sminket ska smälta ihop etc. Perfekt också om man gillar att blöta svampen med någon typ av mist, eller har hjälp att blanda ut till exempel cream contour och sånt. The best. All Nighter ifrån Urban Decay, absolut marknadens, och då menar jag marknaden, det finns inget bättre för att hålla ditt smink på plats. Även om det finns jättemånga bra setting sprays, jag gillar jättemånga, men det finns ingen bättre än All Nighter. Så det kan vi ju säga, verkligen. Solskydd nämnde vi ju förut, jag kan inte räkna antalet solskydd som jag gått igenom ifrån La Roche-Posay's UV Fluid, tänkte säga. Det här är deras Anthelios 50 Plus Fluid Invisible Fluid, whatever, långt namn. Absolut den bästa på marknaden också. Jag älskar Garniers nya, det finns jättemånga andra solskydd som jag tycker om och gärna använder. Men det här är min ultimata favorit av den enkla anledningen att den torkar inte ut min hud. Den har dock en ganska hög koncentrat av alkohol som kan torka ut hud. Jag tror det beror på mycket vad man har för typ av hud och varför man är uttorkad liksom eller så. Men det är därför den är den här lätta konsistensen. Det är alkoholen som gör att den kan vara så här otroligt flytande. Jag har medelkänsliga ögon, det är ingenting där som gör ont, mina eksem svider inte. Det här är det bäst, älskar, och inte speciellt dyr. Jag brukar alltid bunkra när de har 20-30% och sen köper jag för hela sommaren och så är det bra. I år har jag dock testat otroligt många andra solskydd, så jag har inte kommit igenom så många sådana här i år. Men den är så bra, det är, let me hear you say it again, det är marknadens bästa.
Sen har jag, ska vi ta en liten läppprodukt. Den här har jag köpt, jag tror, det här är tredje eller fjärde. Och den börjar att sina som ni ser. Det här är LH Cosmetics och det är i färgen Pink Opal. Ja, det finns flera färger som jag älskar ifrån det här, men det finns ingenting som jag älskar lika mycket. Nu har jag ett MAC läppstift på mig under här. Men det här är det bästa glansiga, återfuktande, fina läppstift. Det har lite SPF i sig. Jag älskar de här. Det var en period där jag valde att inte använda LH Cosmetics produkter på grund av reasons, som jag numera, jag använder dem igen. Och ja, det här är den enda produkten som jag använder i smyg utan att prata om, för att jag älskar den här så mycket. Alltså det här är livets läppprodukt, and I will probably never stop using it. Alltså det är så bra. Det är så vansinnigt bra, så vansinnigt fint. Mjukt, återfuktande, lagom med färg. I love you Pink Opal, you are the best. Jag har två stycken kroppsprodukter som jag är tvungen att ta med. Både köpa byggt förpackningar nu, men principen är densamma. Där är två stycken body butter som jag har köpt. Shein har jag gått igenom, vi snackar. Jag skulle inte vara chockad om det är 100 vid det här laget, kanske mer. Och jag har gått igenom minst 5 eller 6 burkar utav den här. Shein ifrån Body Shop vet ni väl allihopa vid det här laget vad det är för någonting. Men det är alltså ett superfett body butter som är baserat på cheasmör, och den har då chea doftat cheasmör i den här liksom. I love it. Body Shops chea doftar är en av mina absoluta favoriter, och nu har de ju gjort om dem nyligen, men chean håller upp, alltså jag älskar den fortfarande. Really really good. Jag bunkrade upp på den här innan jag slutade jobba på Body Shop, kan jag säga. Sedan är det Soap & Glory's Call of Fruity heter serien, och det är dags här snart också. Alltså herregud, jag kan inte. Jag måste ha lite på mig. Att den här inte görs i parfym bara. Om den här görs i parfym så skulle jag aldrig ha en annan parfym på mig. Och det säger jag ändå till parfymen som sitter här bredvid mig, som har blivit omköpt och omköpt och omköpt. Men den här är, åh, den är så söt och den är fruktig och den är helt magnifik. Finns i massa andra produkter också. Skrubb, dusch, kroppsolja etc. Men body butteret är magnifik. Jag tror att de säljs bara på Apotek Hjärtat. I love you, I love you, I love you, I love you. Really really nice. Ett puder som jag, och man kan knappt tro det, för det här är stora förpackningar. Det här är från det professionella makeupartistmärket RCMA. Det här är ett no color powder, vilket gör att det är ett fullkomligt translucent powder som sätter din bas. Antagligen en av marknadens mest köpta puder. För det första för att den är helt fantastiskt stor. Den är ju kommit en sån här kryddlocksburk, och det är helt enkelt för att de är gjorda och designade för en makeupartist som häller ut på en kakelplatta eller en, eller så, och jobbar ifrån. Så den är liksom inte gjord för den vanliga konsumenten. Med det sagt så har jag själv gått igenom minst 2 hela och det här. Men jag har också köpt otaliga till mitt makeup artist kit. Som makeup artist går man igenom otroligt mycket puder, som ni kanske förstår. Och det här är en av marknadens. Den här kostar inte alls mycket pengar. Och den är helt fantastisk. Så letar ni efter ett jättebilligt, bra alternativ till ett puder. Och ännu bättre för de som är lite oljigare. För jag kan tycka att det är lite, lite uttorkande. Med det sagt så använder jag den på oljiga, eller på torra kunder och mig själv också. Och har gjort det många, många år. Det är ett jätte, jättebra alternativ om ni är sugna på ett bra budgetpuder. Jag kommer länka det här nere, men det finns bland annat på Beauty Bay eller deras egna hemsida. Jag vet inte om någon svensk sida har dem, men Beauty Bay skickar ju tullfritt hit, så det är inget konstigt. Jag har en hårvårdsprodukt, och jag tog bara med en enda hårvårdsprodukt. Och det är för att den här hyllar vi inte tillräckligt. Det här är Color Wow. Och det här är helt enkelt, vad ska man kalla, det står så här: Magically transforms texture, amazing humidity, proofing powers. Och anledningen till att jag tar upp den här är för att alla ni som har frissigt eller torrt hår eller glanslöst hår etc, whatever. Den här finns också för övrigt i lockig variant som jag inte har testat, men som jag har hört är lika bra. För jag har inte lockigt hår, obviously, det här är superfake. Men jag älskar den här, det finns ingenting som gör mitt hår så glansigt och livfullt som Color Wow gör. Det jag gör är varannan dusch ungefär, man behöver inte ens göra den så ofta, för effekten fortsätter trots att du tvättar håret. Försvinner med en djup aktivering, skulle, alltså en djup typ skrubb i hårbotten, eller typ om du använder ett detox shampoo eller maxi wash från Kevin Murphy till exempel. Men alltså den här är så bra. Jag tar, jag borstar ut håret, låter det torka lite grann.
Sen så tar jag en slinga, säger sen en lockslinga, typ en ganska stor. Sprayar. Ganska rikligt men inte för mycket, för då blir det lite flottigt. Men du ska ändå inte ha för lite. Man lär sig hur mycket efter några gånger. Det kommer antingen bli inte tillräckligt mycket effekt eller inte, eller för flottigt, och då kommer du märka om du ska ha mer eller mindre. Spray, och sen brukar jag oftast ta min varmluftsborste ifrån Hot Tools eller Revlon och borsta ut det tills det är helt torrt och helt rakt. För att den är värmeaktiverad. Man kan också föna håret som vanligt och aktivera den med plattången när det är helt torrt då givetvis. Sjukt bra, kan inte rekommendera nog. Man får så mycket glans, man får så mycket... Den är bara så bra, jag kan inte säga något bättre om den alltså, så bra. Läppmasken ifrån Laneige är ingen hemlighet heller, jag vet inte hur många sådana här jag har gått igenom. Just nu har jag en relativt ny som är i lime och kiwi, nej, äpple och lime, förlåt. Och den här är så himla härlig, jag vill köpa de nya som finns, det finns en i typ tutti frutti. Det finns en typ i tutti frutti och en i typ lemon sorbet. Men jag har den här och en oöppnad original och några små igång. Så, ja, men den här luktar så gott och de här är så bra. En av marknadens bästa läppmasker. Om ni är torra etc. Go, go, go. Alltså det här är så himla bra. Under alla år av kortisonbehandlingar, för att jag har ju eksem, extrema eksem, så här över hela käken och hela munnen och över hela ögonen, om de inte får behandling som är läkarordinerad, så har det här varit räddningen de dagarna som jag bara ska ha fukt. It is fantastic. Två basprodukter som jag har gått igenom otaliga är de här. Maybelline's Fit Me Matte & Poreless. Jag vet, Matte & Poreless, what? Den är inte Matte & Poreless tycker jag. Den är perfekt, jag älskar den här, den är så bra. Använder den inte super ofta längre för att det finns så mycket bra på marknaden. Men det här måste vara min mest omköpta foundation någonsin. Jag vet inte hur många jag har gått igenom. Fantastisk. Concealern ifrån NYX, Born to Glow. Jag har gått igenom flera stycken, både i, jag brukar använda en varm färg. Det här är, det står inte, jag lär mig aldrig vart det står. Men jag tror att det är Caramel, jo här är det. Caramel står det i locket. Och sen har jag Fair. Och de här älskar jag, ja gud, de här är så bra. Medium täckande, super mycket fina färger, jättemycket varianter. Helt fantastisk, älskar. Det enda som jag inte är världens biggest fan av är applikatorn. Men den går att slita bort, det går. Om ni undrar vad det är som låter, så är det min persien som fladdrar lite när det blåser lite grann nu, det är ganska skönt. Älskar den här concealern, tycker den är skitbra. Mest använda primer genom tiderna, inte heller någon hemlis. Smashbox Primerizer är min, om jag bara får välja en primer, möjligtvis med Milk's Hydra Grips att slåss om det, så är det här marknadens bästa primer för mig. Den är, jag är så blöt och det rinner här nu. Så svettig är jag. Det här är alltså den mest återfuktande och mest grippande. Eller alltså den får mitt smink att hålla helt fantastiskt bra. Jag blir så återfuktad. Den är inte oljig eller flottig. Utan den är bara, alltså den känns som ett vatten. Alltså den är så himla gelig. Och den, åh, jag älskar den här. Jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag älskar primerizern. Den enda produkten som jag har hittat som slåss med den här är som sagt Milk Hydra Grip. Och de två är extremt olika. Jag vet att ni är dömånga som har köpt den här på min rekommendation genom åren. Och ni är så många som är nöjda. Och jag älskar den här. Den är så vansinnigt bra. Herregud. Min mest använda sminkrengöring genom tiderna är The Body Shop kamomillsmör. Nu blev jag ju flötig eller blöt för att jag torkade mig i pannan, men holy shit, här har jag öppnat en relativt ny burk. Det finns ingen sminkrengöring som tar bort smink som kamomillsmöret ifrån The Body Shop. Den har en sorbetig konsistens som återigen gör att det inte blir speciellt flott eller jobbigt, men den löser upp allting från liquid lipsticks till super full coverage baser till ögonskugga till franslim till allt. Det är ett så himla bra rengöring, första stegs rengöring till ansiktet. Och har ni inte någon gång testat den, så testa den. Nu för tiden så säljer Body Shop de här små för 60 kronor, och det är bara någon användning i dem. Men om ni inte vill köpa den stora, den stora kostar 185 sist jag jobbade på Body Shop. I really love it. Och sen var det då doften som vi pratade om förut. Det här är min mest köpta doft genom tiderna. Och som ni ser har jag inte jättemycket kvar, och jag snålar lite på det nu för att jag tänkte spara mig själv till
Jag tänkte spara mig själv till jul, för de brukar alltid rea ut parfymkit efter jul och då köpa den. Det här är Olympia ifrån Paco Rabanne. Jag måste ta lite nu bara för det. Jag har verkligen blivit nykär i doft. Jag älskar dofter, eller nykär, jag är kär i dofter. Jag älskar det, älskar att köpa parfym, jag älskar det. Och jag dras alltid till samma typ av doft. Vanilj, sött, fruktigt, kanske lite blommigt. Ofta super, för jag hatar när folk säger så, men lite flickiga. Fan, vem som helst kan man använda det. Men ni fattar vad jag menar, ni, för att jag ska beskriva doften. Jag älskar det. Vanilj, socker, sött, marshmallow. Men den här har lite mer av ett djup. Och det här är min tredje flaska. Och snart ska jag då köpa en fjärde. Det här är min, det här är jag. Om någon undrar vilken doft som jag, då är det den här ni ska svara. Det här är min absoluta favoritdoft of all time. Även om jag använder den mer och mer sällan nu, för att jag har hittat massa andra dofter som jag älskar, så är det här min absoluta favorit. Och jag kan inte, alltså, har ni inte doftat på den här någon gång, gör det för all del i butik, för att den är i min mening ganska unik. Och jag tycker att det här är Paco Rabannes bästa. Jag har också den här givetvis. Åh, den här är lös, den här brukar sitta fast förut. Det här finns också i en intens variant till exempel, och den har jag också. Det är väldigt viktigt att det är original Olympian, för den finns i lite olika varianter. Och det här är mina mest köpta produkter. Alla är köpta minst 3 gånger. Många, många, många fler i många fall. Så vill ni höra något mer om det här, vill ni ha en fortsättning på det här, så har jag helt klart minst en sån här video till. Vad har ni köpt om och om igen som ni aldrig kommer släppa? Berätta det för mig, jag vill jättegärna testa era favoriter. Det vore så himla roligt. Det finns en anledning till att man köper saker om och om igen, tycker jag. Tack för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi igen i min nästa video.